Hej allihopa. Nu ska vi se vart jag är någonstans igen. Där är jag. Hej. Patrik Rapp här från Sportform Center. Och dags för den här dagliga dosen av Patrik. Som är mitt nya inslag på den här kanalen. Där jag liksom, ja, men pratar ur hjärtat. Och ja, om mitt livet som PT. Och om min vardag. Och de projekten som jag håller på med och så vidare. Och så satt jag och funderade på. Vad fasen ska jag prata om idag? Först tänkte jag liksom berätta om dagen och vilka jag har haft och tränat och sådär. Men sen så kom jag på att så såg jag på min Instagram att om jag lägger upp det här på min Instagram feed, då är det alltså inlägg nummer 1000 blir den här videon. Är inte det helt sjukt? 1000 inlägg på Instagram. Alltså, för någon kanske det är lite, men jag tycker ändå det är ganska mycket. För det är ändå liksom 1000 liksom olika sorters inlägg där jag visar mina grymma klienter, där jag försöker liksom visa på inspiration till övningar, där jag liksom visar min vardag och så vidare. Så det är jävligt coolt, och då blir man lite så här, man blir liksom lite så här nostalgisk och tacksam på det vis. Tacksam för att jag får hålla på med det som jag håller på med. Jag startade företaget 2012 och liksom då var mitt första mål att jag ska jobba med det här. Det här ska vara mitt jobb. Jag ska inte behöva ha något annat jobb och sidan om. Och det blev ju det till slut. Och det är ju skithäftigt. Och det är jag verkligen... jag är tacksam för det. Och jag är inte allt någonting jag tar för givet. Det ska ni veta. Utan jag tänker att jag försöker jobba hårt för det här varje dag. Och så vidare. Men jag tänkte visa liksom inlägg nummer 1. Ja, nu är det ju jättelångt ner såklart. Men vi kan ta några liksom så här små roliga grejer här. Till exempel var i Kanada i januari. Fick träffa Calgarys fystränare. Skithäftigt ju. Här. Också en fantastisk grej när jag fick vara i final till årets PT. Snart är det dags att nominera igen. Så att, då kommer det lite information om det. Också jättemycket roliga klienter. Här där jag liksom... leka lite modell på stranden i Grekland. På en träningsresa som jag håller tillsammans med Resia. Vad mer finns det för roligt? Jättemycket roliga klienter såklart. Men nu är jag självisk, så då tar jag ju bara videos på mig själv. Ja, jag vet inte fan om jag orkar och kan gå hela vägen ner. Det är som sagt 1000 inlägg. Men hur som helst... klipper in sista bilden här i slutet av, eller första bilden här i slutet av det här inlägget. Så behöver ni inte se mig scrolla. Men hur som helst, tack som fan för att jag får hålla på med det som jag brinner och älskar att göra. Jag hoppas att jag får liksom lägga upp 1000 inlägg till på Instagram. Och då till liksom temat. Alltså ibland så får man ju tappar man idéer på vad man ska lägga upp så där. Så att, är det så att du har liksom frågor eller funderingar eller tankar eller som liksom, om jag vill ha tips på övningar för det här eller jag vill se mer av det här, så får du jättegärna liksom kommentera eller skicka det i ett meddelande, så har jag liksom i alla fall något hum om vad jag kan lägga ut när liksom inspirationen tryter lite grann. Så att nu ska jag bara liksom packa ihop här. Kontoret ser ut som det gör. Och sen så ska man ta mig hemåt, käka lite mat, titta på förhoppningsvis sista avsnittet av Stranger Things säsong 3. Så jävla bra serie. Klippa det här, lägga ut det som inlägg nummer 1000. Återigen, tack som fan. Och sen är det bara sova, så den här är 07:30, ska jag stå här imorgon igen. Ha det säkert bra, så ses vi.